position is the former Arsenal fullback Lee Dixon, and without doubt. Åh, Harry, det er hele laget sitt tilbake nå. Ja, ja. Bare la deg løpe etter ballen. Det blir ikke liten av det. Ja. Well, he went strongly into the challenge, and the result is a throw-in. Snakker. Good-looking cross. Åh! Jeg prøvde på brass, men han ville ikke ta skikkelig, jeg. And firing it into the area. Ooh. Competent goalkeeping. Yeah, right place at the right time. Foils the attacker. Aqua fresca. Into the advanced position. God. Wanted to keep it but couldn't. Så fan med ryckarna, ja. He's got the right idea with that pass. That's all they can conjure for now. They're showing good defensive judgment. Oj, det nej, det är ju kort. Hä? Ja. Strongly, decisively. Det ska Mattla ha, han jobbar defensivt. Ha, bra grejer. Någon som såg att jag kommer förbi han med dubbel R1. Ja, jag såg det. Ja, nice. Det var kul. Very cool. Yeah. Tack till alla fansen mina som stöttar mig och följer mig på YouTube-kanal. Nu är det din YouTube-kanal. Så är det man kan bara ta och subskriva till Mott, så han heter egentlig Mark. Man bara sub till Mott. Till Macca-pampen. Mats feeling på Instagram. Mats feeling på Tinder. Ja. Jag har också lagat TikTok. Jag har också TikTok, ja. Jag har inte fått många följare där. Det kommer att komplicera en situation. Vill du med sån Zlatan spark? Gerard. Torsic. Åh, jag bara hållt, jag bara hållt, jag bara hållt. Är vi nog? Nej. Mina. Far from a good pass. Mina. Oh, good vision. Lite så. Sorry. Ja, det är klart och sant då. Jag måste vänta till han inte var föran mig. Mm. Här är en rask central. Mina. Nej, jag har central defensiv. Ja. Jag lurer på det. Mark, du gör den här jävla löpningen rätt bak. Fix på den. Fix den. Gerard. Åh, Dybot. Du är en jävla snake. Not the pass he had in mind. Great. Affordable. It's opening up for them. Ah! Kjellet ser så jävligt då. Wow! Bra lag. Det värsta jag sett. Jag tror på knallar finess. Torsic. Gerard. Åh. Ja, ikke sant? Du er faen meg god i. Ja, så søpper han det. Rudd. Gerard. Det er perfekt. HÄÄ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 Ä
Nei, jeg gidder ikke. Nei, ikke i mål. Åh, kom igjen nå. Fy faen, beast. Nå, gi deg her gul kort. Nei. Fikk jeg gul kort da? Gerard. Well, there is going to be stoppage time, but this could square the game. No. Tremendous block.
Ohoho! Så fitt i helvete! Där har jag hade många meter. Det är någon som har haft sån controller cam på mig. Så har du aldrig skönt vad som sker där då? Ja. Kragerövisk. Ja, kragerövisk, ja. Kära att alla kragerar folk att säga på det här. Kragerövisk. Även som det är några kragare folk som ser på det här. Det är inte det, men kära att. Eller kanske en halv en då. I följde statistik, alltså är det kanske en halv en. Som en mig, men ingen annan. Oh. Så är det sån, jag har rar familj som sån, med olika dialekter och var jag kommer från, just sån. Corner in. No racist eller disrespect. Jag blev stäbbad. Jag blev stäbbad mitt i akillasen och i ryggen. Det är jobben här. Okej, det gick fint. Kuk. Pinch. Ja, det var det. Sorry, du väntade tillbaka och tänkte dig. Ja, jag vet inte vad vi slog egentligen. Nej, det var så jag vill ju egentligen klara det här. Så, men... Keeper. Åh oh, ja, du skiljer på keepern, ja Mark. Jag syns du var ganska god. Jag kunde ju springa på mig, men... He's got to have that cover for me. Sorry. No wonder he's now out on the flank. And the cross goes in. Oh. To push that away. Can he put them in front? Ah! Straffe. Oh, straffe. And an opportunity now for them. Yeah. Score i dag då, man tror. Ja, ah, det är långt av den här keepern här. Vad säger du? Ja, utom Vettel och Rolf. Oh. Fy fan, den var klistrad i stangen. Ja, oh, yeah, jag ska springa här idag, tillbaka. Vettel och Rolf. Yes. Här är han på mittbana. Well, as we see it again, I can tell you his nerves will have been jangling, but he kept his nerves really good. Bra, Mark. Ah! Oh, great. 2-3, sparket till där då. För fan. But I think he can consider himself suitably warned. Håll käft! Jag tycker kan det vara. Det var Bocke Fransta frispark. Bra frispark. Annars kom det på frispark. Det var nice. Vad är det? Optimal passning, ja? Han snur då. Ja, ja, jag kommer så. I helvete. Bra. Gerard. Gerard. Well, he likes to run at them. And a goal. Oh, bitch. A masterclass finishing. Assist, assiste, Jonne. Assiste. Jonne. Jonne. Kom på bakerste. Nej, jag tar en touch. Nu kommer han. Come on, straffe. Han fick rött. Och är med på inlägg. Nej, jag ska försöka skåra. Oh, ja, ja väl. Oj, oj, oj. Jag hilsar till fans på YouTube bra annars. Ja, tack för I wanna thank my mom, my dad. Sorry, flickskudde. Så från min skärm, den patronen där gick alla kanterna. Det var sjukt. Jävla. Du måste få med en kompan här. Är basically hela kompan. Ja, det skulle. Jonne, jag likat att jag fick en skarp shit där
trofé. Ja, ej, fick du en trofé när jag skort på frispark? Nej, jag fick trofé, Mark. Ja, jag så fick du.